Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb start från nummer 6, Beate Gardo, som sticker till ledningen. Före nummer 1, Miss Pixel, och nummer 5, Litana. Sedan följer nummer 2, Alissa America. Sedan nummer 4, Brady Moe, och 8, Diamond Hall. Nummer 11, Delicious Grip. Och så är det 9, Remarkable Face, och 7, Jonas Nick. 6, Beate Gardo leder. Första 500 meterna är 13,6. Då tar nummer 2, Alissa America, över ledningen, samtidigt som det har varit galopp för nummer 4, Brady Moe. Knappt 1500 meter återstår. Leder gör nummer 2, Alissa America. Första häst i andra spår 8. Diskvalificerad nummer 4, Brady Moe, Ken Ecke. Två Alissa America med 8, Diamond Hall, snett utvändigt i rygg på ledaren 6, Beate Gardo. Tredje par invändigt för 1, Miss Pixel, i andra spår 11, Delicious Grip. Sedan följer 5, Litana, och nummer 7, Ryggornas Nicky, och så avslutar nummer 9, Ryggornas Face. Kilometertiden blev 15,0, och vi börjar sista varvet med 2 Alissa America i ledning, snett på utsidan 8, Diamond Hall. I andra par 6, Beate Gardo, och nummer 11, Delicious Grip. Sedan är det 1, Miss Pixel, och 7, Ryggornas Nicky. Avslutar gör nummer 5, Litana, och nummer 9, Remarkable Face. Hästarna är 700 meter från mål med nummer 2, Alissa America. Längden för 8, Diamond Hall. Där bakom 6, Beate Gardo, och nummer 11, Delicious Grip. 550 meter återstår. Nummer 2, Alissa America, med 8, Diamond Hall, snett utvändigt. Där bakom 6, Beate Gardo, 11, Delicious Grip. Sedan är det 1, Miss Pixel, 7, Ryggornas Nicky, 5, Litana, och 9, Remarkable Face. Men leder gör nummer 2, Alissa America, med nummer 8, Diamond Hall, snett utvändigt. Där bakom 6, Beate Gardo. Via tredje spår kommer nummer 7, Ryggornas Nicky. 2, Alissa America, först in på upploppet med 8, Diamond Hall på utsidan. Längre ut kommer 7, Ryggornas Nicky. 2, Alissa America, 8, Diamond Hall, 7, Ryggornas Nicky. Längst ut kommer 1, Miss Pixel, som också hittat luckan. 2, Alissa America, 8, Diamond Hall, 7, Ryggornas Nicky. Och det blir hårt i mål! Segern i kvällens åttonde race till Diamond Hall, tränad av Ulf Norby i sulkyn, Kristoffer Eriksson. Andra segern ikväll, men första gången du är vinnarsäcken. Ja, precis. Han blev lite väldigt pigg, Run, Cesar Run heter det. Så att jag valde att inte riskera. Nej, det ska man väl inte göra heller. Nej, det är lite onödigt. Han var väldigt bra hästen, så att han gjorde en femstjärnig insats. Det gjorde väl den här med, kan man väl säga, för det var första starten på några månader och tufft lopp blev det. Absolut, när hon kom iväg så bra från början och hittade ner i banan utan att lägga någon kraft på det, men sen blev vi utan rygg efter 500 meter, så att hon gick riktigt bra. Vilken tuff slutstrid det blev, vilket upplopp. Ja, det blev hårt i mål, men ja, vi hade turen på vår sida. Kände du att du hade vunnit? Ja, det kändes som det sista biten, och när Adrian skrek nära oss så förstod jag det. Okej då. Lördagen blir spännande. Du har väl 3 hästar var det väl ute från det egna stallet, och samtliga kommer med rätt mycket ettor i resultatraden. Ja, nej, de har väldigt bra form, hästarna. De har gått bra länge på perioden, så att nu får vi se lite här på lördag. Vi hade lite tur med några hästar där som fick bra utgångsläge, så att jag räknar nu med att de ska vara lugn fram. Om du ska nämna någon av dem som du känner lite extra för, vem blir det då? Det blir Celebrity Lane och Nonstop Tjej. Och så springer om, det är ju spännande också i Olympiatravet där, Pettersson Brodas minslöpning. Absolut, han är ju 12 år ung, så att det gick väldigt bra senast i Mantorp. Han har ju gått bra nästan till varenda start som jag har kört honom, så att det är klart att han kommer nog säkert vara långt framåt, så han behöver rätt lopp nu för tiden för att kunna segerstyra. Grattis till 2 segrar, Kristoffer. Tack. Kristoffer Eriksson vinner nu och gör det tillsammans med Diamond Hall, som tränas av Uffe Norrby.